Först fanns ingenting. Ingen bredd, ingen höjd, ingen längd, inget förut, ingenting. Bara en punkt utan storlek och form. Och plötsligt sker på något vis en förändring. Ingentinget kommer i obalans och breder ut sig i svindlande hastighet. Universum blir evigt, oändligt och växer. Från en värld utan tid och en tid utan värld för 15 miljarder år sedan. Till en rumtid med dimensioner, till miljarder och åter miljarder stjärnor och planeter idag. Men skulle man försöka se universum utifrån, ser man nog mest tomrum. Universum är obegripligt. Vi talar förstås om Big Bang. Big Bang är flera biljoner grader varmt. Men eftersom det ständigt expanderar kyls det ner. Och ett krig mellan materia och antimateria skapar stora explosioner. Och till slut vinner materian. Stora vätemoln skapades över hela universum och ur dem föddes de första stjärnorna. Materian och stjärnorna klumpade ihop sig till planeter. För cirka 14 miljarder år sedan klumpades det även ihop sig till planeten Jorden.